Förarmöjligt ju. Ska vi köra rakt fram eller? Har du... Ska jag rakt fram? Nej, det är här borta. Det är vid kvart i. Här borta där du ska köra drifting bounce grejen här. Drifting bounce grejen. Ja, ja. Det sägs det i alla fall. Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Fan vad han andas bilen. Helvete vad gutt. Kör vi. Underbart! Fy fan!
Jajamän. Emma Boda. Yes, idag är det dags på Emma Boda flygfält. Mm. En körning då. Test and tune. Som Brinken har anordnat. Yes. Du har kört lite innan i år, men vi har inte snackat så mycket, utan du har ju mer testat grejerna liksom. Ja, precis. Ja, det har blivit körning på Hult, så det är det ett par gånger det blivit. Första gången så strulade den hela med kopplingen där, så det blev väldigt lite kört idag. Sen andra gången så körde jag upp 5 uppsättningar på Hult, så då fick jag väl min första riktiga körtid som jag fick känna på bilen liksom. Mm, ja, men då såg det ju rätt bra ut faktiskt, tycker ja, jag. Ja, det funkade rätt bra faktiskt ändå. Ja. Mycket justeringar och stötdämpare och däcktryck och så vidare. Ja, men precis. Och idag än så länge, det går? Ja, idag tycker jag det går rätt bra. Bilen verkar funka. Ja. Det är inga konstigheter än så länge. Nej. Så det är bara känna på liksom, greppet och allt så. Ja. Så det är kul. Ja. Vad kör du? Du körde 255 år? Nej, 265 är det. 265 är det? Ja, det är det. Ja. Haida, är för. Ja, de lirar fan på bra. Det verkar vara hyfsat. Grepp. Ja, hyfsat bra grepp. Det är rätt så breda sulor, så ja. Håller på att experimentera lite med däcktrycket då. Ja, precis. Nu blir det två... Ja, nu ska jag åka på två bar, får vi se om det funkar. Och för rundorna innan som de såg här, då var ju... Det var 2,35 var det. Precis. Så jag håller på att laborera lite med däcktryck för sig. Jag tyckte det kändes lite väl halt, så vill jag åka lite med grepp då. Ja, men det är bra. Så vi får se. Eventuellt kommer vi sänka mer sen, men vi provar på två bar, får vi se. Ja, bra. Ut och röja då? Ja, det blir det. Det blir det. Så det är. Full fart. Full fart. Sista klippet, jo. Så ser man ju någonting tråkigt om man är duktig på bilar. Ja, tyvärr så verkar som att kopplingen börjar strula igen då. Ja. Det verkar som att han slirade sista gången när jag körde då. Ja, det är tråkigt. Så tyvärr är det färdigkört för idag. Ja. Och ja, du får väl försöka ta tag och lösa det här nu. Ja, jag ska få riva lådan igen, då får vi se om vad det som har hänt med kopplingen. Ja. Det är tråkigt. Ja. Så är det.
Men när tror du nästa körning? Blir det nog mer i år eller det, tror du skiter det? För nästa helg är det ju. Ja, men det kan bli lite kinkigt va? Det kan bli väldigt tight, men ja. Vi får se faktiskt. Gatbil, är det något du tänker? Det är två helger bort tror jag. Ja, det är det. 26 eller någonting. Vi får se. Ja. Det är inget mer planerat, men det är väl egentligen bara fick få ordning på bilen och precis. Se så det funkar. Ja, men lite körning fick du ju som sagt. Det blev lite mer en uppsättning i alla fall. Ja, en och en halv typ. Ja, ungefär en och en halv. Så det är bättre än inget i alla fall. Ja, det är bra. Det får duga. Då hörs vi nästa gång. Ja, tack så mycket. Tack, hej.